Tack så mycket. Hur var ditt namn? Mehmet Kaplan. Kan du berätta vad stadsutveckling innebär? Stadsutveckling är vad som händer mellan husen och hur staden kan utvecklas på ett ekologiskt, socialt och ekonomiskt sätt. Och det innebär bland annat att man ska se till att skapa en struktur för att våra städer ska kunna utvecklas på de här tre hållbara sätten. Och det är vi beroende av, för vi har en enorm inflyttning från landsbygden till städerna. Det kallas ju urbanisering. Och den här har positiva effekter och den har negativa effekter. Därför måste man ha en politik för stadsutveckling så att våra städer klarar av att leva upp till de högst ställda förväntningar som medborgarna har. Okej, tack. Många i området som Rinkeby och Tensta har lågt självförtroende och inte så mycket framtidsro. Hur kan vi lyfta fram förorten? Hur kan vi utveckla vårt hem? Det är viktigt, tycker jag, att betona de resurser som finns i förorterna. Jag är själv uppvuxen i Rinkeby. Jag gick i Kvarnbyskolan och senare i Rinkebyskolan. Jag bor i Akalla i norra Järva och mina barn går i skolan i det området. Det här är ett sätt att skapa en trygghet i att våra områden faktiskt inte är sämre rent fysiskt. Men om man inte tar om hand dessa områden så kommer de naturligtvis att slitas på. Och jag upplever att kommuner och ibland regioner inte riktigt har satsat tillräckligt mycket. Och det gör också att många människor känner att de inte är med i matchen. Och därför är det viktigt att faktiskt skapa en möjlighet till inflytande. Det är demokrati, det är gräsrötter som man lyssnar till och tillsammans skapar en bättre framtid. Det är det jag tror på, det är det jag har verkat för i alla mina år i politiken. Och det är det jag som minister idag också kämpar för. Våra röster, och när jag säger våra så menar jag naturligtvis inte min själv, för jag är minister och har väldigt mycket makt. Men de människor som bor i förortens röster behöver höras. Och det gör inte det i tillräckligt stor utsträckning idag. Jag märker väldigt tydligt hur de resurser och de kompetenser som finns i förorten inte tas tillvara. Jag hade alltid personer, äldre killar och tjejer, som pushade mig och stöttade mig när jag behövde stöd och pushning. Och dessutom hade jag alltid pappa och mamma som var där för mig och kunde säga att jo, men du duger som du är. Och det där är någonting som är en oerhört viktig del av att bygga upp en självkänsla. Jag tror att många i förorten har självförtroende, men när det gäller självkänsla då är det lite si och så med det, för man har mött så många motgångar och man har satsat så mycket men inte fått en utdelning av det, och då tycker man att det inte är värt. Jag menar att det är värt att kämpa. Jag menar att det är värt att faktiskt ta chansen varje gång den kommer, för Sverige är ett fantastiskt land. Rinkeby är fantastiskt, Rosengård är fantastiskt, Bergsjön är fantastiskt. Men då måste staten, regionen som är då länsstyrelsen eller de stora regionerna som finns, men också kommunen och kommundelarna verkligen lyfta sig själva. För det är deras skyldighet att se till att både lyssna på medborgarna men också skapa möjligheter för dem så att de inte känner att det är hopplöst. För så fort man upplever att det inte är värt att kämpa eller det är hopplöst, då kommer man att ge upp. Och det är det vi inte får göra, och det är det vi ska hjälpa varandra med. Hur kan ungdomarna känna stolthet för och över sitt område? Stolthet är någonting som är svårt att ta på. Det är något som man antingen känner eller inte känner. Därför är det viktigt med att lyfta fram positiva saker. Jag var med i nationaldagsfirandet. Jag tycker det bästa, finaste nationaldagsfirande i hela Sverige hålls i Rinkeby varje år. Människor känner en stolthet över Rinkeby. Människor känner att det här är värt att vara med på och fira det nya landet. För det är många som är nyanlända, många som bara har bott här ett antal år, som kommer till Rinkeby för man har kompisar, släkt och vänner där. Och så fort man har skaffat sig ett jobb och har möjlighet så flyttar man därifrån, och så fylls det på hela tiden. Men det finns också många, många som bor kvar. Och en av dem som är min lärare, som jag träffade under nationaldagsfirandet och jag höll ett anförande, hon sa att hon kämpar på för att hon inte vill se sina barn i ögonen och säga till dem att jag gjorde inte vad jag kunde. Och det är det jag ser hos baskettränare,
de som är med i scouterna, de som ser till att man skapar de här aktiviteterna för tjejer. Och det är så mycket kraft i förorten och i Rinkeby bland annat. Så att de måste man ta tillvara. Och när man tar tillvara den kraften, då kommer också stoltheten. För då känner man att wow, det här har jag varit med och byggt. Och där kunde vi ju se under nationaldagsfirandet 6 juni att man är stolt över det. Man tycker att det är häftigt med så mycket positiv kraft. Och när jag var med och röstade på den bästa Rinkeby-låten så tänkte jag att wow, här har alltså unga killar och tjejer suttit och spelat in låtar med K1 som är liksom en av de bästa producenterna. Och det där skapar stolthet. Det skapar stolthet att vi har killar och tjejer från förorten som lyckas i fotboll eller basket eller andra sporter. Den stoltheten måste man ta tillvara. Den stoltheten är värd att ta tillvara och berätta om. Och då är det viktigt med att man skapar möjligheter så att skolan är den bästa skolan med de bästa lärarna. Att skapa möjligheter för föreningslivet så att kyrkan och moskén som finns på orten faktiskt kan skapa meningsfull aktivitet för de som vill gå dit. Och de andra typer av aktiviteter inom idrotten är ju oerhört viktiga, för här plockar man upp den typen av engagemang också. Demokratin är ju grundpelaren för att kunna skapa någonting som vi tillsammans tror på. Vi har ju ett samhällsengagemang och egentligen ett samhällskontrakt där jag och du och alla då som tittar på det här tillsammans har en idé om vad som är Rinkeby, vad som är förorten, vad som är Stockholm och Sverige. Och det måste vi vara överens om. Och det är egentligen väldigt basic grejer. Det handlar om att jag ska behandla dig så som jag själv vill bli behandlad. Det är första steget, men ännu bättre. Jag ska behandla dig så som du vill bli behandlad. För ibland så virrar vi bort oss i detta och tänker att ja, men för mig är det här bra. Då ska det vara bra för dig också. Nej, men det är inte så. Vi kommer från olika delar av världen. Vi kommer från olika bakgrunder. Vi har olika förutsättningar. Och de förutsättningarna måste vi ta på allvar. Inte för att skilja på människor, utan för att skapa någonting som är bättre än det som var tidigare. Sverige är ett fantastiskt land. De som har byggt upp det här landet under många, många årtionden, århundraden och de senaste 30-40 åren, många som har flyttat hit från andra länder. De har gjort ett fantastiskt arbete. Vi ska både bevara det som är gott, men också bygga på med saker som är ännu bättre. Och det tror jag vi lyckas med. Och om man tittar på hur Sverige utvecklas ekonomiskt, så har vi ändå nått en bit på väg. Men de människor som inte känner sig inkluderade, de måste också känna att det är värt att kämpa för. Därför måste vi bekämpa diskriminering, vi måste bekämpa rasism, vi måste bekämpa de som ser ner på kvinnor och flickor bara för att de är just kvinnor och flickor. Och vi måste stå upp för alla människors lika värde. Och den grundsatsen, det är det som bygger vårt samhällskontrakt. Och det är den vi ska vara stolta över och att ta hand om och vara rädd om. För det är någonting som är värdefullt. Utan den så kommer vi tappa respekten för varandra. Och där ser vi andra länder som faktiskt har valt andra vägar. Och det är inte så att de har gått en bättre väg än vad Sverige har gjort. Så att jag är stolt över att få den här möjligheten att jobba med politik i regeringen. Med bostads-, stadsutvecklings- och IT-frågorna. Men framförallt så är jag stolt över min bakgrund. Mina föräldrar invandrade från Turkiet på 60-70-talet och jag var ett år när jag kom hit och jag har fått den fantastiska möjligheten här, och jag vill att mina barn och deras kompisar ska också få den här chansen, och jag kommer göra allt vad jag kan för att det ska bli verklighet.